Jag står ju här med Claudia och Nimue och de har en föreställning som heter Gränser. Och de har gjort en föreställning och det är några kvar. Och nu undrar jag, vad har ni lärt er på den här processen? Jag har lärt mig typ att dansa, för jag har inte gjort det förut. Är det sant? Ja, och så här att samarbeta lite mer. Jag har lärt mig att publiken kommer inte hit för att döma en. De kommer hit för att liksom bara komma. För att innan var jag ganska så här, typ nervös. Jag är rätt säker på att de var rätt imponerade.